Varmt välkomna till Uptalk Weekly. Uptalk Weekly är tekniskt naturvetenskapliga fakulteten vid Uppsala universitets satsning på digitala populärvetenskapliga forskarsamtal varje tisdag. Mitt namn är Karin Tellenberg och tillsammans med mina kollegor Lina Sors Emilsson, Fredrik Engelmark och Anneli Björkman möter vi forskare från Uppsala universitet och samtalar med dem om aktuell, grund- och tillämpad forskning. Alla ni som är med oss live och lyssnar idag har möjlighet att ställa era frågor till dagens gäst. Ni ställer era frågor i chatten så lyfter jag in dem i samtalet. Alla våra samtal spelas även in och publiceras i efterhand på Uppsala universitets YouTube-kanal, spellistan Uptalk Weekly. Ni hittar även samtalen på Uptalk Weeklys webbsida. Länken till webbsidan hittar ni i chatten. Idag ska vi prata om vårt minne och hur forskning kring minnet kan hjälpa oss att ta fram nya behandlingar mot till exempel Alzheimers och Parkinsons. Och vi ska även prata om varför vår hjärna blev så komplicerad som den är. Ett annat ämne som vi ska ta upp idag är ett ganska kontroversiellt ämne som skapar debatt och väcker mycket känslor hos människor. Vi ska prata om pseudovetenskap och alternativ medicin. Vad är egentligen alternativmedicin och hur ser forskningen ut kopplat till den? Vad finns det för risker med alternativmedicin och vid vilka tillfällen kan kanske en sån behandling vara till hjälp? Allt detta ska vi prata om med dagens gäst, Dan Larhammar, professor vid institutionen för medicinsk cellbiologi. Varmt välkommen, Dan. Tack så mycket, Karin. Tack för att du har bjudit in mig. Ja, det här ska bli jättekul och väldigt spännande. Men jag tänker att du börjar lite grann med att berätta om vem du är och hur din forskningsbakgrund har sett ut. Ja, professuren heter som sagt molekylär cellbiologi. Men om jag ska beskriva mig med två mer relevanta ord i sammanhanget så är det att jag är neurobiolog och evolutionsbiolog. Och jag använder de två ämnena då för att de ska kunna hjälpa till att förstå varandra. I grund och botten så är jag apotekare, så jag gick alltså på farmaceutiska fakulteten här i Uppsala. Och jag började min forskarutbildning på den medicinska fakulteten och jobbade då med immunologi. Jag studerade transplantationsantigener som de kallas. Och då använde de här nya DNA-metoderna, då för tiden nya DNA-metoder, och titta på gener. Och jag förstod då att det där skulle ju säkert kunna bli väldigt användbart för att undersöka någonting så komplicerat som nervsystemet. Så något år efter disputation så bytte jag över till neurobiologi och det har jag hållit på med sedan dess. Spännande. Och din forskning rör ju det här med minnet. Kan du berätta lite grann om vad det är du forskar om? Ja, vi försöker hitta gener och deras produkter, alltså proteiner, som bidrar till minnesmekanismer. Och i den forskning som tidigare har gjorts i mus och råtta, de vanligaste modelldjuren, så har man redan för 20 år sedan identifierat ett enzym som är med och sköter långtidsminnet, de här processerna som vi kallar konsolidering, när minnena bevaras över längre tid, och det är då från 2 timmar, det kanske inte tycks så långt, men det är helt andra processer än det som sker på sekundnivå. Så efter ett par timmar så börjar de här mekanismerna kicka igång. Och det som min grupp gör mer specifikt är att vi använder zebrafiskar för att se om det fungerar på snarlikt sätt där. För som jag sa så är det mesta tidigare gjort på mus och råtta, det är ju två gnagare som är ganska nära släkt med varandra. Och det är lite svårt att veta hur generellt det där är som man finner hos dem. Men om det visar sig att zebrafiskar har snarlika mekanismer, då förstår vi att det där har funnits under väldigt lång period i evolutionen. Och då är det mycket sannolikt att vi människor fungerar på snarlikt sätt också. Så det är grunden till det hela. Och zebrafiskar är väldigt användbara modelldjur och används mer och mer för att göra sådana här studier. Och den här forskningen, vad är det den kan bidra med? Vad är det för nästa steg som ni ser?
I grunden handlar det om att förstå mekanismerna för minnet, och när vi väl gör det, då kan man ju tänka sig att man använder den kunskapen för att bevara minnen, särskilt då vid neurodegenerativa sjukdomar som Alzheimers sjukdom och flera andra sådana. Även Parkinsons sjukdom handlar ju om att nervceller dör och förlorar sina funktioner. Och med kunskap om mekanismerna så kanske man kan se till att upprätthålla mekanismerna längre. Sen kan det också vara så att man har den motsatta situationen, att man har påträngande, väldigt bekymmersamma minnen som påverkar hela ens vardag. Traumatiska, posttraumatiska minnen. Och där finns det förhoppningar om att man skulle kunna radera ut dem eller mildra de minnena så att de inte blir så påträngande. Det är förstås en mycket svårare process, men det är ju inte omöjligt att vi når dit så småningom. Men det som ligger närmare till hands är alltså att bromsa förloppet i de här neurodegenerativa sjukdomarna där vi förlorar minnet. Och det här är ju, vi kan prata lite grann kopplat till det, en annan del som du forskar kring, för att det här är ju väldigt komplicerat. Det låter ju nästan lite läskigt att man ska ta bort en del av minnena. Du tittar ju också på det här med hjärnans utveckling som en del. Hur har ni gjort det här? Alltså hur komplicerad hjärnan är och hur den genetiskt har evolverat och hur det kopplar samman till minnet? Det var min grundtanke redan för många år sedan, att för att förstå någonting så komplicerat som hjärnan, och komplicerat för att den använder väldigt många av våra gener, för att förstå det då måste man titta på hur den har uppstått och förändrats under evolutionen. Så som jag var inne på inledningsvis, man kan använda evolutionen som ett redskap för att förstå hur de här processerna har uppkommit och förändrats. Och det vi kom fram till tillsammans med flera andra forskargrupper, och särskilt en forskare här i Uppsala, Lars Gustav Lundin, på 90-talet, det var att ryggradsdjurens arvsmassa hade fördubblats, inte bara en utan två gånger alldeles i begynnelsen av ryggradsdjuren för 400 miljoner år sedan. Eller strax innan de käkförsedda ryggradsdjuren uppstod och började sprida sig. Och det är ju de stora grupperna av ryggradsdjur som är ganska stora organismer också jämfört med många som inte är ryggradsdjur. Och den här genetiska explosionen, det fanns det hypoteser om redan då, att den möjliggjorde att nya funktioner kunde uppstå. Och så har det visat sig på senare tid att många funktioner har blivit än mer specialiserade. Så den här mångfalden av gener tror vi och många med oss har bidragit till att vi har blivit så komplicerade vid ryggradsdjur, och särskilt då med hjärnan. Nu är det förvisso inte den enda fasen i evolutionen som hjärnan har påverkats mycket. Sen ser vi ju i däggdjuren, och där var de sista 100 miljonerna år. Ryggradsdjurens ursprung var ju för 500 miljoner år sedan. Men för 100 miljoner år sedan så började däggdjurens hjärna att expandera i flera linjer. Och särskilt hos oss primater, och särskilt hos arten Homo sapiens förstås då. Och där finns det också en del genetiska processer som har bidragit, naturligtvis. Men det är andra forskargrupper som jobbar med. Jag tänker, kroppen ändras ju hela tiden och hjärnan ändras ju hela tiden. Kan ni se vart evolutionen pågår idag i hjärnan? Hur den har förändrats till de hjärnor som man kanske har tittat på längre bak i tiden? Ja, det är nog lite svårt att se vad som pågår nu, för att de evolutionära tidsperioderna är ju så långa. Och nu tittar vi alltså i ett perspektiv 500 miljoner år. Och zebrafisken som jag nämnde förut, den skilde sig från oss för ungefär 400 miljoner år sedan. Så tanken är ju då att om det är snarlika mekanismer mellan den och vissa däggdjur, ja, då är det ju säkert likadant hos oss. Men att se mera i realtid hur gener och hjärnan förändras är nog svårare, för att de här processerna är så pass långsamma. Jag skulle nog säga att i synnerhet nervsystemet verkar ha evolverat ganska långsamt om vi ser över hela den här tidsperioden.
Men det är helt klart så att kunskapen om generna bidrar till att förstå bättre. Och det som vi särskilt har noterat är att det blir så många extra kopior av vissa gener som används just i nervsystemet. Mycket av signaleringen mellan nervceller sker ju via signalämnen som binder sig på målcellerna till receptorer. Och vi kan se i många familjer av gener att det har blivit många fler sådana här receptorer för signalämnen. De vanliga som dopamin och noradrenalin och acetylkolin och glutamat och GABA. Många känner säkert igen flera av de här namnen. Alla de transmittorerna har fått extra receptorer i de här genomfördubblingarna när det blev många fler gener. Och man säger ju oftast att hjärnan är väldigt outforskad egentligen. Att det är liksom som att vi har små pusselbitar överallt men har svårt att se helheten. Håller du med om det eller är det en myt? Känner vi att vi kan ganska mycket om hjärnan? Så kunskapen har ju gjort enorma framsteg de sista 20-30 åren. Och vi ser ju det på flera Nobelpris också. Men hjärnan är ett extremt komplext organ. Det är väldigt många gener som används där. Många olika celltyper. Och de kan kopplas ihop med varandra på många olika sätt. Och det gör ju att det blir väldigt svårt att studera det här organet. Så det finns ofantligt mycket kvar att göra. Särskilt när vi ska ta steget från den här cellnivån upp till de mer komplicerade nivåerna när nervceller samspelar med varandra och hjärnregioner samspelar med varandra och leder till tankar, beteenden, interaktioner med andra individer. Så neurobiologin den spänner hela vägen från gener till beteenden i samhället. Och då blir det ganska uppenbart att det finns otroligt mycket kvar att beforska. Och det här leder oss faktiskt in lite grann till det andra ämnet som vi ska prata om idag. Och för du har sagt det här, vi ska prata om pseudovetenskap och vi ska prata om alternativmedicin. Och du har ju nämnt att det finns liksom en koppling däremellan när det gäller just minnet och medvetande till det här med pseudovetenskap. Skulle vi kunna börja lite grann där innan vi går in på det du håller på med när det gäller just den biten? Ja, jo, det är ju så att allt som vi upplever, allt som vi tänker och gör passerar via hjärnan. Så det är ju hjärnans funktioner som är med i bilden på något sätt. När vi gör bedömningar av olika påståenden, när vi beslutar oss för vad det är vi vill göra, så är det hela tiden hjärnan som är med i detta. Så att det ligger ganska nära till hand. Så det som då är speciellt fascinerande tycker jag på beteendenivå, det är att vi människor så ofta har felaktiga idéer om saker och ting. Nu är ju världen förvisso väldigt komplicerad. Och det är ju just därför som vetenskapen är ett så bra hjälpmedel att försöka tolka och förstå vår omvärld. Och det gäller ju då för hjärnan att få korrekt information och relevant information för att kunna göra sakliga bedömningar. Men ändå blir det fel ibland. Personer väljer att tro på fullständigt orealistiska eller utopiska påståenden och förklaringar. Och mycket av det där uppstår ju under uppväxten, under en period i livet när vi är känsliga för prägling av vad samhället och dess normer runt omkring oss vill säga och kanske pådyvla oss, skulle man kunna säga. Och i förlängningen av det så har vi förstås då föreställningar om övernaturliga väsen och religioner och annat också. Allt det där har ju på något sätt med hjärnan att göra. Så genom att studera hjärnan på alla olika nivåer så kan vi kanske förstå bättre hur vi ska kunna bearbeta information på ett sätt som gör att vi får en mer realistisk syn på världen. Och då går vi till det här med just pseudovetenskap. Varför började du titta på det? Vad är det du forskar, eller jag vill förstå så undervisar du om just den här biten. Men om vi börjar med ditt intresse, varför började du titta på den här biten? Ja, det är faktiskt några episoder som jag var med om långt innan jag bestämde mig för att forska inom neurobiologi.
När jag var alldeles ny student så var det en nära vän till mig som hamnade i en personlig kris och hamnade i en religiös sekt, kan man väl säga, eller en församling av något slag. Det var inte i Sverige utan i ett annat land. Och där så fick hon en bok som påstod att evolutionen är helt fel och att Bibeln skulle ge en mycket mer korrekt beskrivning av arternas mångfald. Och hon skickade faktiskt den boken till mig och jag läste den, och trots att jag inte var evolutionsbiolog alls på den tiden så såg jag att det var sida upp och sida ner med totalt felaktiga beskrivningar av evolutionen och dessutom felaktigt återgivna citat från Bibeln. Så här var det någon som i sin iver att försvara Bibeln var villig att ljuga och bluffa. Jag blev ganska beklämd av att det kunde vara så. Ja, vi redde ut de där begreppen då. Och sen hände väl inte så mycket mer. Jo, någon gång under studietiden så hörde jag också föreläsningar om alternativa behandlingsmetoder. Och att de saknade vetenskaplig grund i stor utsträckning. Det var en föreläsare från Läkemedelsverket. Ja, sen hände det väl inte så mycket mer förrän en bit in på 90-talet då jag själv kom i kontakt med evolutionsförnekande kreationister, alltså skapelsetroende, och förespråkare för alternativ medicin. Och på 90-talet så var det mycket diskussion om att anställda på universitet, forskare och lärare i synnerhet, har ju som uppgift inte bara att forska och undervisa utan också att interagera med samhället. Och då gäller det att man som forskare tar sitt ansvar och upplyser om det som är väldigt väl grundat i vetenskapen. Och evolutionen och medicinen är ju frågor som har forskats väldigt mycket på. Så att då hände det vid flera tillfällen att jag bemötte falska påståenden om evolutionens tillkortakommanden som de här kreationisterna tyckte sig se. Men det var missuppfattningar. Och även bemötanden av företrädare för alternativ medicin. Och sedan dess så undervisar jag faktiskt om kritiskt tänkande, där inte minst alternativmedicin är ett väldigt bra och praktiskt redskap för att stimulera till kritiskt tänkande. För det finns mycket där som behöver en kritisk granskning. Och vad skulle du säga är egentligen alternativ medicin? Finns det någon definition på det? Nej, det gör det väl egentligen inte. Ingen riktigt bra. Jag brukar lite halvt skämtsamt säga att alternativmedicin, det är sådana behandlingsmetoder som inte är evidensbaserade, där vi inte vet om de fungerar. Och då har jag kanske många lyssnare till. Men om man tänker ett extra varv på det där så är det ju inte så konstigt som det låter. För att om de här metoderna var evidensbaserade och hade rejält på fötterna med tydliga behandlingsresultat, ja, då skulle de ju inte behöva kallas alternativa. Alternativ medicin som fungerar, det är medicin, kort och gott. Men hur som helst så är det inte så bra att ha en sån där negativ förklaring. Utan helst ska vi ju då bedöma alla behandlingsmetoder enligt samma måttstock för att ta reda på om de fungerar tillräckligt bra för att det ska vara till nytta för patienten, med tillräckligt milda biverkningar så att det ska vara värt det. Och så ska det ju vara rimliga kostnader för när man vill åstadkomma också. Den aspekten finns ju hela tiden med i diskussionen. Så när du undervisar om det här, vad är det du vill lära ut till de studenter? Är det läkarstudenter eller apotekare eller så? Jag undervisar i huvudsak läkare och biomedicinare och även veterinärer och djursjukskötare, ibland sjuksköterskor. Jag har tidigare vid några tillfällen träffat också apotekarstudenter och receptariestudenter. Man kan säga att det finns ett stort intresse för det här ämnet, och enligt en utredning som publicerades för några år sedan av Kjell Asplund så föreslogs att alla medicinskt inriktade
utbildningar ska ha inslag om alternativ medicin så att studenterna får veta vad det är. Så det jag vill att studenterna ska ta med sig utifrån de där genomgångarna, det är väl två saker. Dels att man måste använda kritiskt tänkande och ta reda på fakta bakom metoderna. Och det andra det är att ha en viss allmänbildning om de vanligaste metoderna och känna till vad det finns för belägg för att de skulle kunna fungera. Eller oftare då vad det finns för studier som visar att de inte verkar fungera. Och det kan då gälla akupunktur, homeopati, en hel del örtpreparat som har väldigt klent vetenskapligt underlag med mera. Jag har en fråga här som tangerar lite grann det du precis sa, men det är från Lina. Hur bemöter man kritiskt på bästa sätt? Vad finns det för tips? Ja, det finns många olika tips. Ett är att man kan, när man läser annonser om alternativmedicinska metoder, ge akt på vissa fraser som brukar dyka upp. Argument som ofta används i den marknadsföringen är att en metod har använts väldigt länge i någon del av världen. Men det är ju inget bra bevis, därför att metoderna att undersöka om saker och ting fungerar, de metoderna är ju väldigt nya. Det var de sista 50-60 åren som vi har gjort systematiska studier med relevanta kontrollgrupper. Sen kan man ofta se en jargong som går ut på att det här är en naturlig produkt, ett örtpreparat eller så, som om allting som är naturligt förekommande skulle vara bra för oss. Och vem som helst kan ju räkna upp hur många ämnen som helst som är väldigt giftiga. Så att någonting är naturligt förekommande är absolut inget argument för att det skulle vara bra för oss människor att stoppa i just det. Sen en annan viktig del, det är ju då för oss som har förmånen att få gå medicinskt inriktade utbildningar eller överhuvudtaget gå akademiska utbildningar där man får lära sig att granska argument. Det är att man ska gå till källorna. Man ska läsa studierna som är gjorda av olika behandlingsmetoder i det här fallet. Och ofta så visar det sig att de metoderna har allvarliga brister. Det kan saknas relevanta kontrollgrupper och det kan vara andra fel i upplägget. Så det är sånt vi övar på när jag har föreläsningar och seminarier om detta. Vi har fått en fråga här från Johanna. Jag undervisar fysioterapeutstudenter och är bekymrad över alla metoder fysioterapeuter använder som inte är evidensbaserade, men som inte kallas alternativmedicin. Kinesiotejp, stötvågsbehandling, massage med mera. Hur kan man ta sig an det? Ja, flera av de där metoderna är ju extra svåra att forska på. Manuella metoder och de som innefattar beröring är ju svårt att göra bra kontroller för. När det gäller akupunktur, som ju används av en del fysioterapeuter, så finns det ju numera väldigt noggranna studier som visar att det ser ut att vara helt och hållet en placeboeffekt. Till exempel så spelar det ingen roll var man sätter nålarna, det blir samma effekter då om inte försökspersonen vet om vad som är tänkt. Och till och med när man använder fejknålar som inte går in i huden överhuvudtaget så kan man få samma utfall av det, och det finns andra sådana studier. Så att man måste då titta på varje metod i sig och se vad som är gjort. Nu finns ju förstås inom många medicinska grenar begreppet beprövad erfarenhet, och det där är ju ett knepigt begrepp. Och ofta så kan man väl säga att det missbrukas. Men jag tror att när man tänker på beprövad erfarenhet så ska man lägga betoningen på beprövad. Har det här på något sätt utvärderats och har rimliga utgångspunkter, ja då kan det ju finnas en möjlighet att det kan ha en god effekt. Men ibland så saknas ju det helt och hållet. När det gäller akupunktur till exempel, och de flesta känner ju till då akupunkturpunkter ut med så kallade meridianer, någon slags energilinjer. Så det finns ingen som har kunnat förklara vad en akupunkturpunkt eller en meridianlinje är.
Trots att vi känner kroppens anatomi ända ner på cellnivå idag, så är det ingen som har kunnat observera en akupunkturmeridian. För det är ett påhittat begrepp som saknar anatomisk motsvarighet. Och då måste man ju förstås från första början ifrågasätta och vara extra kritisk när man gör undersökningar av det. Så för att svara på frågan, man får titta på varje metod för sig, och det ställer ju höga krav på lärarna. Och man kan ju önska också att utövarna skulle förhålla sig lite mer kritiskt till den metod de själva använder, men det är väl kanske utopiskt att hoppas på det. Men vad är egentligen riskerna med det här? Jag tänker att en akupunkturkur skadar ju inte egentligen. Man kanske lägger pengar på det, det som på något sätt inte fungerar. Eller det ger en placeboeffekt och gör så att det känns som att det fungerar. Så vad är risken med det? När blir det liksom att det här är inte bra? Mm. Ja, jag tror det som de flesta säger är risken med alternativmedicinska behandlingar. Det är att man förlorar tid på att använda någonting som i bästa fall ger en placeboeffekt. Men ett sånt resonemang förutsätter att det finns en bättre behandling att få på något sätt. Och ibland finns ju det, ibland finns det inte. Och då skulle man kunna argumentera att ja, då är väl en placebobehandling bättre än ingenting. Och det kan det ju vara, för så vitt att det är en åkomma som inte är allvarlig och inte riskerar att förvärras. Är det risk för det, då är det ju viktigt att man får adekvat behandling så snabbt som möjligt. Det finns ju berättelser om patienter som har haft hudförändringar som de har behandlat med homeopati, och så visade det sig så småningom att det var malignt melanom som hade metastaserat, och då var det för sent. En akupunktur är inte riskfritt heller. Nu är det väl förhållandevis milda biverkningar, men det blir en del blodutgjutningar och blåmärken och ömhet av vissa nålstick. Har man riktig otur så kan det ju bli lungpunktion, och det är ju ett ytterst allvarligt läge för patienten då. Men det är dessbättre sällsynt, men det är inte biverkningsfritt, det kan man inte säga. Sen, som du sa, så kostar det ju alltid pengar med alternativmedicin. Man kanske skulle kunna lägga det på någonting som har större sannolikhet att fungera. Men i förlängningen så tror jag att det största problemet med alternativmedicinska behandlingar, det är att man får felaktiga uppfattningar om hur sjukdomar och kroppens fysiologi fungerar. Om vi tar då ett av de allra värsta exemplen som homeopati, så har ju den läran helt bizarra tankar om dosering som är fullständigt bakvänt mot hur vi doserar fungerande läkemedel. Man kan liksom inte köra med den typen av motsägelsefulla argument. Det ena är evidensbaserat, det är hur vi ska använda läkemedel. Det andra är en felaktig hypotes från 1790-talet som byggde på totalt felaktiga uppfattningar av en person som gjorde experiment på sig själv, och det är alltid vanskligt. Så det är märkligt att homeopatin överhuvudtaget kan leva kvar i dagens samhälle. Så att det finns sån här desinformationsrisk med många av de alternativmedicinska behandlingarna. Vi har en fråga här faktiskt kopplat till det vi pratade om tidigare. Vi har två frågor här, så jag tänker att om det går att svara lite kort. Det är kanske inte lätt. Vilken relevans anses finnas i det presenterade materialet för förståelse av frontallobsdemens och utveckling av behandling för att bromsa utvecklingen eller ännu bättre bota? Ja, det är utanför mitt expertisområde. Jag är inte så insatt i frontallobsdemens. Så att den frågan passar jag på och hänvisar till någon med bättre kunskaper än jag. Ja. Och då tar vi den andra från Erik. Eftersom placeboeffekt är klart bevisad och är beroende på tro och inte kunskap, hur skiljer man vetenskapsbaserad medicin från alternativ och i värsta fall ren bedrägeri? Vi har nämnt det lite grann. Mm. Oj, det där är en jättestor fråga. När man gör studier med olika behandlingsmetoder så handlar det ju om vad man har för jämförelsegrupper, så att man kan dra rimliga slutsatser.
Och helst ska man ju ha då en behandlingsgrupp som får en ren placebobehandling, alltså som saknar den aktiva komponenten, vad det nu kan vara. I vissa fall kan man också ha en helt obehandlad jämförelsegrupp och se om det är en del patienter som blir förbättrade även utan behandling. För många sjukdomar går ju över. Även vissa kroniska sjukdomar kan läka ut. Så ett bra sätt är att ha rätt många patienter och ha olika behandlingsgrupper som kan jämföras med varandra. Då får jag tacka dig så mycket, Dan, för att du kom hit idag. Vi har gått en halvtimme. Vi hade gärna kunnat suttit väldigt mycket längre, men så är fallet. Så tack för att du var med oss. Tack själv, det var ett nöje. I nästa veckas Uptalk Weekly, då möter vi Anna Sundborg Lunna som forskar om hur celler i kroppen dör. En forskning som kan hjälpa andra forskare att ta fram och hitta behandlingar för sjukdomar såsom Huntingtons och Parkinsons sjukdom, där vi har en onaturlig ökning av celler som dör i kroppen. Men även cancer där cellerna slutar dela sig, inte slutar dela sig och dö, utan där fler och fler cancerceller istället bildas. Varmt välkomna nästa vecka och ha en fortsatt trevlig dag.